Fredrik, en timme av bara svammel, babbel och fjant. Men det gick fort och nu är jag helt tömd av information. Den här veckan handlar det mycket om glamouren i Hollywood och någon som vet allt om den, det är ju du, Maria. Tror du verkligen det? Jag menar, glamouren har ju varit borta nu snart i 2 år i Hollywood, så ja. Nu kommer den ju tillbaka. Men jag stannar på den här sidan av icke-glamour. Det räcker nu med glamour för mig. Men detta till trots då att du aldrig har bott i Hollywood? Nej, jag har inte bott i Hollywood. Du avskyr Hollywood? Ja, jag har börjat göra det tack vare allt som pandemin har fört med sig. Men innan dess avskyr jag inte Hollywood. Men det är ju ändå ganska skönt att hålla sig utanför. Och vi har pratat väldigt mycket nu om hur Hollywoodfruarna var att spela in. Hur skriptat och påhittat det var. Om era gräl och bråk som jag vet att du inte gillar. Vad är skriptat och påhittat? Det var ju inte skriptat och påhittat. Nej, jag sa just det. Vi har pratat om att hur det var att spela in och hur skriptat det var eller inte. Då. Ja. Ja. För det var det inte. Nej. Men framförallt har vi också pratat om ditt nya äventyr du ska ut på nu. Ja, nu har du varit på den här ön. Där vi har överlevt i 2 veckor och fick själv då jaga vår egen mat och plocka och bygga läger och fixa en eld. Så det är något helt annat än ett glamourliv i Hollywood. Men det fixar du? Vi fixar det, jag lever fortfarande och är redo nu för nästa fight. Det här är nya Maria Montazami ska vi också säga. Ja, jag är ny inte bara i kroppen utan ny i ett seende utav världen att vi måste verkligen ta hand om varandra, vara mer rädda om vår fina härliga jord och inte slänga en massa skit i havet. Amen! Amen! Och även min egen plutt som har varit där eftersom vi inte hade någon toalett på ön. Så jag har ju faktiskt själv slängt mitt skit i vattnet kan man ju säga. Men du lärde dig något om det? Jag lärde mig väldigt mycket av det. Det här är TV-fabriken. Lyssna på Spotify, iTunes och Acast.